Hej, Börje Salming här. Jag har spelat i NHL i 17 år. Spelat 1148 matcher. Jag har rekordet i antal assist i Toronto. Jag har representerat Tre Kronor i Canada Cup, VM och OS. Blivit uttagen i århundradets lag tillsammans med bland annat Gretzky och Makarov. Nu är det dags för nya hjältar att ta över. Den 1 juni börjar Conifa World Football Cup. Missa inte den turneringen. Jag håller såklart på samerna.